den var väldigt lite fokuserad i media. Man tänker idag om Champions League-match, det är liksom, ja, det är media som det stänker om det. Här har hittat vi någon dålig, nästan svartvit var det väl inte, men en dålig bild på målet i lite grynig. Det är vad man har hittat egentligen, så det var väldigt lite mediaintresse. Vi hade inte så många journalister med oss från Sverige, och vi gjorde väl någon intervju efter matchen med fransk TV där någon av våra fransktalande ledare fick översätta. Så det var, där är en enorm skillnad. Vi var ju väldigt nederlagstippade från början. Vi spelade 0-0 hemma, och det var väl ingen som liksom riktigt trodde att vi skulle vara på de franska mästarna på bortaplan. Var det underdog-känsla? Ja, men det var det nog ändå. Även om vi var ett lag då som tyckte vi själva att vi kunde slå alla. Det var gott självförtroende i laget, och många spelarna, de äldre spelarna, hade varit med några år innan och spelat mot Bayern München och Torino och liksom kunde stå upp. Så vi visste ju att vi kunde, men det är klart, vi var inte favorit. Hur minns du uppladdningen till matchen när ni väl var där på plats? Jag vet att vi var båda samma dag som vi spelade i Medelhavet. Det var kanske inte det vanliga nuförtiden att man gör så, men det gjorde vi. Men det var, som vanligt så var det ju stort fokus på matchen, och vi visste vad vi skulle göra. Vi hade Bob Houghton bakom oss, vi hade liksom vår taktik och vårt spelsätt. Så att vi var ju ändå väldigt organiserade inför sådana här matcher också. Det dröjde till 35:e minuten, sen prickade du in det avgörande målet. Vad minns du av det? Ja, det är 40 år sedan. Man minns ju inte jättemycket i detalj, men det är ju lång boll som kommer till Bosse Larsson som nickar. Och blir en, liksom en droppnick som målvakten inte riktigt når. Så den studsar ner och är på runt mållinjen, kanske en halv meter ut. Det var inte så svårt att göra mål, kan jag säga. Men det ska ju göras ändå. Efterspelet vet vi när vi hade vunnit. Då var vi ju jäkligt glada att vi hade klarat av det. Det kommer man ju ihåg, och att vi efter det här målet också är såklart rätt så hårt ansatt av dem, men ändå lyckas på något sätt att reda ut det. Matchen blev ju... Ju längre matchen gick, ju mer frustrerade blev de, som det ofta var när de spelade mot oss. Så vi var så jäkla bra att försvara oss. Så det var en väldigt tillfredsställelse efter matchen, det vet jag. Det var lite speciellt eftersom det var Monaco som på den tiden var... Till exempel Björn Borg hade flyttat dit där, precis, det var ett skatteparadis, det är det fortfarande, men det var väldigt påtagligt då, så man sprang på lite människor på kvällen. Vi råkade hamna på någon lite efterfest med Ringo Starr, Beatles-trummisen, så det var lite trevligt. Han var ju fotbollsintresserad såklart. Han var inte visst att vi hade spelat matchen, så visste han ju att det var en och att det var fotbollsspel. Jag vet inte om jag pratade med honom så mycket, men det var andra som gjorde det, så de pratade och berättade att vi hade vunnit för oss.